Nu ska vi såg till tre stycken 50x200. Får du med där? Jag ska sätta upp en här. Sätta över där. Men då använder jag metalldetektorn för att det inte ska vara någon spik i. För det här är nära gårdsträd. Och då är det som skönt att kolla att det inte är spik. För annars går ju piparna. Vi får se. Ska vara säker. Den är 6 meter lång den här. Den här är kör 7,2 så fattas ju en liten bit. Det här ska gå bra. Vi ser vad centrum är här. Jag har gjort en som är 95 hög. I samma avstånd från rälsen som upp till toppstöden. Lite kärv det stopp där. Färg i håret.